De kallar mig tuff. Okej, men de snackar i mössan. De anser bara känslorna jag bär är min affär. Så ofta det skett att allt som jag samlat med åren har stuvats om och styckats upp och ner av de som kan snacka. Så om jag låter kort och sluten och vägrar stämma upp bland skjuten, kan jag tala om att hemma på Kirunas vidder så skjuts de rävar först som skjuter mest. Det kanske låter fatalt, men det rör sig om en helt annan skola än den som lär ut livets hårda lag med snacket om vapen. Så hellre än att ständigt såras tiger jag, om än jag tåras. Boom, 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 boom. Bla, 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 bla. För mig så finns det många värden utan axbiord på färden. Jump, jubba-dum-bum, jubba-dum, wa-ba-da-bum-bum, ju-wa-ba-dum, wa-kick-quack-quack-quack-ching. Pa-chung, jubba-dum-bum, ba-dum-ba-dum, wa-ba-da-bum-bum, ba-bum-bum. Som inte tvingas fram av tjon och förresten, jag heter John.